God afton, gott folk, gott och varmt välkomna till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Mitt namn det är Tomu och vart har Figgen tagit vägen? Figgen? Jag är ute! Är du ute? Ja, där är det ja! Jajamän, vi spelade Forest igen ju. Vad roligt. Mums fyller bibblan. Jajamän. Vi ska hitta på massa roliga saker idag. Kanske. Mm-hmm. Det beror på vad vi ska göra. Se. Ja, men exakt. På förra avsnittet på Figgens kanal så färdigställde vi den här lilla rackansbron här. Mm, och den blev vi, ja, den blev riktigt bra. Så nu kan vi faktiskt komma över med slädsen väldigt enkelt och fint så här. Åh, så bra. Hur står det till med dig, Figgen? Idag är det väldigt bra faktiskt. Ja. En mysig dag i allmänhet. Ja, härligt. Vad tycker du om hösten, att den börjar springa på här nu då? Alltså vissa är ju, antingen så är man ett fan av hösten eller så är man ju absolut inte fan av hösten. Nu håller jag mina tummar för att vi är samma som mig här. För jag är likadan. Ja, fast jag vet ju vad du tycker. Jag har en känsla. Okej. Mm-hmm. Och jag tror inte att jag håller med. Men varför jag tycker du? Generellt är ju hösten alldeles för våt och blaskig. Figgen! Det jag tänker också är just det här att det börjar bli kallt och kroppen har inte hunnit anpassa sig riktigt än. För det gör den första i januari, känns det, så kan man hantera kylan bättre. Men det är då man ska slänga på sig en sån här cozy kofta, du vet, och kanske lägga upp en bild på Tumblr också där, vet du, där man sitter och ryker lite grann i kaffekoppen. Ja, men exakt. Ja. Oh, nej, men ja, okej, okay. Vi drar ojämnt där alltså. Ja, du får gärna motivera vad som är bra med hösten egentligen, jämfört med sommaren som är det bästa. Ja, men är det inte så här då? Jag tror att man har väldigt lätt för att romantisera saker och ting. Och varje gång hösten börjar komma, då tänker jag alltid, åh gud vad mysigt det ska vara att vara ute och gå där med en liten kofta på sig och en liten mössa och en halsduk och så. Men sen när verkligheten kommer, när man är där i kylan, då tycker jag bara att det är jobbigt. Så ja, det är väl en form av romantiserad dröm av hur hösten borde vara, enligt mig kanske. Och då älskar jag hösten, kan jag säga. Men jag skulle vi kunna hålla med om att det finns en viss period av hösten som är bra. Och det är de här när det blir så här crisp, soliga dagar och löven är i alla färger och så vidare. Ja. Men det är ju jättekort period. Ja, det egentligen. Kanske är det. Det kanske är det. Det kanske är 1-2 dagar varje höst. Ja. Som är så här av underbart. Oj! Jag fick ett achievement. Det var mitt 100:e träd. Aha! Oh, jäklar! Climate change fick jag också ett... så här. Det var väl 100:e träd på den här servern då kanske? Ja, det kanske det var, ja. Var det samma achievement som dig? Ja, exakt. Ah, nice. Ja, det tar ju 50 varish då, säger vi. Ja, precis. Jäklar vad vi köttar på. Men annars då, vilken är din favoritårstid då? Jag tänkte först säga att det är sommaren, ja. Men jag vill säga att det är... sorry! Rätt i skallen! Aj! Ja, det är ju lite småont det där, men okej. Okay. Tackar. Vad sa du? Du tänkte säga sommaren? Försommaren, skulle jag säga. Ah, okej. Okay. Då är det... Typ såhär maj, början av juni. Okej, okay, och då är det inte traditionell vår du snackar om, utan det är för sommar. Ja, det är det här mellan vår och sommar liksom. Ah, okej. Okay. Precis. Av den enkla anledningen att det inte är lika mycket getingar och insekter då. Ja, ah, just det. Jag har en enorm getingfobi. Du har det? Är du sånt som... Du ser att något flyger förbi ansiktet och så skriker du rätt ut? Jag skriker till i falsett och hoppas att ingen hör och ser mig. Aha. Vi må vara olika när det kommer till favoritårstid, men faktiskt där är vi likadana, för att jag är exakt likadan. Fast jag skriker oftast inte, men jag springer iväg som en riktig dåre alltså. Det är så. Sen när det gäller bin har jag inga problem, för de vet jag, de är ju bara elaka om man är elak mot dem. Ja, precis. Men getingar är ju genomonda. Ja, de är lömska de jäklarna. Riktigt lömska. Det är som Hitler här, så här. Hitler i insektsform. Ja, men ren ondska. Fanns getingar innan Hitler? Frågan är om han liksom återföddes som en getingkonung, ja. Kanske. Det kanske var så. Ja. Hoppas att den getingen här smackar till. Ja, faktiskt. Men och sen, vet du vilken tid som är värst för getingarna, tycker jag? Det är
under just hösten eller sensommaren när de börjar bli lite dizzy så där, lite snurriga. Då man kan inte lita på dem. Nej. De kan ju komma och så ska de leta efter någonstans att sova liksom. Ja, exakt. Precis. Och då kan man få sig en olämplig ställe. Ja, nu precis. Låter det som de försöker sova i någon av mina kroppsöppningar, men det är inte så jag menar. Det är inte det, va? Det hade varit otäckt i och för sig. Men vaknar upp med ett getingbo i rumpan. Precis. Då ska du få höra på skrik. Och där har du titeln på den här videon. Ja, precis. Getingbo i rumpan. Tack för den. Det kan bli väldigt fin thumbnail. Ja, faktiskt. Har du blivit biten någon gång av getingar? Eller stucken kanske heter? Nej, jag tror inte det. Jag tror jag blivit bistucken när jag var mindre. Ah. Och typ gått barfota på en gräsplätt och så liksom. Och humla vet jag att jag har blivit stucken av. Man säger bränd av humla, men det blir man ju faktiskt inte, utan det är stucken där också. Det är så alltså. Folk har ju fått för sig att det är liksom där luddet. Ja, på. Det är inte så men, alltså. Nej, det är inte det, utan de har en gadd precis som bin. Åh, jag blev lurad hela min barndom. Ja. Sen det som ondska med getingar är ju också att de kan ju sticka flera gånger. Ett bi dör ju efter den har stuckit. Just det, liksom. Gadden fastnar va? Eller släpps? Exakt, eller det? Det blir kamikaze-attack. Ja, verkligen. Lite puckad också. Fast de kanske inte vet om att de kommer dö. Nej, jag tror de blir nog kanske lite förvånade när de har stuckit liksom. De bara, oh shit, det där skulle jag inte gjort. Men en geting kan ju sticka om och om igen. Ja, jäklar. Men någonting som jag är förbryllad över, det är, du vet, på vår fina julafton när det är dags för Tjuren Ferdinand. Då säger ju typ, han, voiceovern säger att Ferdinand sätter sig rakt på en humla. Men det ser ut som en geting eller något liknande. Jag skulle säga att det är ett bi. Ett bi, precis. Där blir man lite så här. Där borde jag ringa in till SVT. Ja, exakt! Där ska jag fan bli en kränkt 30-årig man nu. Och lämna in en protestlista eller någonting. Kan inte lära ut fel till barn. Det är hemskt. Apropå det var ju väldigt mycket debatt om hur det där Disney-grejen klipptes. Mm-hmm. Och SVT fick en massa skit. Okej. För att man klippte bort vissa saker som inte anses vara helt lämpliga idag. Det är en ganska gammal Tomtens julverkstad eller vad den heter. Ja, den är väldigt gammal, precis. Exakt. Och det var lite andra värderingar då än vad det är idag, så att säga. Ja, jo. Det är väl väldigt mycket som har blivit omklippt där. Men då var det SVT som fick skiten. Men det som de flesta inte fattade var ju att det var Disney själva som klippte ner och så skickar de ut en ny version liksom. Jaha, så SVT hade ingenting att göra med det då, riktigt? Nej. All right. Så att, problemet är med ilska på internet så att säga. Det är ofta att den är så här dåligt faktabaserad. Mm, det där är ju ett problem att man kanske man skriver och agerar, ja men typ i affekt bara, att man man vill typ bara tro på ett visst sätt och då köper man allting. Om någon skriver på Facebook eller Instagram eller Twitter så här att det Figgen, han gick och slog barn igår. Ja. Och så ogillar jag det i grunden. Då går jag och tror på det. Det är väldigt exakt. Ja, men det blir lite så. Puckat sätt att leva på, tycker jag. En väldigt fin screenshot utan att nämna några namn är det är ett politiskt parti som en representant visar upp ett inlägg som inte stämmer. Okej. Det kommer in någon och säger, ja men det här är ju fake liksom. Mm-hmm. Med de här argumenten och visar liksom på hur fake det är. Mm. Och får svaret typ att jaha, även om det är fake så tycker jag det är hemskt. alltså du har precis bevisat att det inte är på riktigt, men ändå så tycker jag det är väldigt hemskt. Ja men gud, vad konstigt. Ja men det är typ som att skriva att, jag vet inte. Det kom en robotmänniska i New York och dödade massa människor. Men det stämmer ju inte. Nej, men i Terminator gjorde de det och jag tycker fortfarande det är hemskt där. Bara ljuger. Det är dåligt. Ja, exakt. Okej. Ja, coolt. Det är liksom intressant det här med människor, hur man reagerar. Och självklart, jag har säkert delat någonting som har varit fake också. Ja, jo men precis. Jag tror, senast på Twitter var det en journalist och då tänker man att ja, men då ska det vara något vettigt. Men den här journalisten hade själv gjort dålig research. Okej. Okay. Och det var under de här hurricanes, vad heter det? Ja, Irma där.
Ja, exakt. Ja. Att det simmade hajar på gatorna i Texas eller vad det var. Det trodde jag också på när jag såg den där florerade. Och det är en sån här jättegammal grej som dyker upp varje säsong, så att säga. De går ju säsonger, de här hurricanes. Ja, precis. Orkaner heter väl på svenska. Ja, exakt. Orkansäsong. Ja, men precis. Men det där, ja, men samtidigt någonstans ska man ju dra gränsen också, för, alltså, jag menar, vad vet man ja, ska jag säga. Ja, men egentligen, hur vet jag att jag har ett hjärta egentligen? Ja, det såg jag faktiskt, det finns en YouTube-grupp, skulle man kunna kalla dem, som heter Visås. Mm-hmm. Och de behandlar till exempel vetenskap och grejer. Det finns Visås 1, 2, 3 tror jag det. Ja. Och då var det senast här, de gör ett klipp som du vet vem Elon Musk är, som har gjort PayPal och Tesla och just det. Han har inte gjort Tesla, men han har investerat väldigt mycket pengar där. Han sa under en konferens här att det är ganska stor chans att vi lever i en simulering. Ja, men det läste jag nog någonting om. Ja. Fortsätt. Och då handlar det om just hur stor chans är att vi faktiskt lever i en simulering. Mm. Och det är nästan en större chans då att vi lever i en simulering än att vi faktiskt existerar. Ja. Rent matematiskt. Ja. Nu tror jag inte att vi lever i en simulering. Men för att det skulle betyda att hur... det är lite det här, om ett träd faller i skogen gör det något ljud, eftersom det inte är någon där. Mm, precis, exakt. Allt som händer utanför mitt rum, finns det egentligen? Eller bara din röst jag hör nu för att jag faktiskt har i simuleringen kopplat upp mig mot mina avatar, eller vad man ska säga. Men då är det lite grann, är det baserat då på att du är din egen... Den enda som vet om mitt medvetande egentligen är jag själv. Ja. Precis. Vi är ju fast i våra egna huvuden på det här sättet. Ja, men det är vi ju. Och det där är ju... Det där är jävligt intressant, men det är också väldigt skrämmande. Ja, fast egentligen är det så skrämmande. Alltså, vi säger nu att det är en simulering. Ja. Har vi ont av att tro att det är en simulering egentligen? Ja, för vi lever ju fortfarande våra liv. Ja, men precis. Vi har ju... Jo, men det är sant. Men och sen är det ju så att... Jag tror att... Ska man klara? Jag tror att många är rädda för att de inte många vill tro, men många vill veta saker. Så här är det. Och jag tror många blir väldigt, väldigt rädda när de inte har konkreta svar på saker och ting. Ja. Jag själv... Är det för religion till exempel skapades, ja, tänker jag. Ja, exakt. Så tänker lite grann jag med. Och det hade väl jag också trott på kanske för ett x antal hundra år sedan. För att det hade väl kanske varit mest logiskt. Men, exakt. Och jag förstår att man kanske går till religion och det om man känner sig... väldigt ensam och rädd liksom. Men jag tror inte det svaret alltid ligger. Men det är en annan fråga kanske. För jag tänker så här väldigt logiskt där. Att om, okej, det visar sig att vi lever i en simulering. Mm. Och det kan ju till och med så teoretiskt sett vara att vi lever i en simulering i en simulering. Ja, just det. Och då argumenterar de i den här teorin till exempel att om vi kollar dataspel. Ja. Det är oftast simuleringar. Det är ju en simulering av att leva på en öde ö fullt med kannibaler. Och ju mer spelen blir verklighetstrogna, ju mer luras hjärnan att det är på riktigt liksom. Ja, så fast då är en simulering som är tusentals gånger mer avancerad då än The Forest. Alltså att gubbarna har egna medvetanden till och med. Ja. Ja, just det. Så att om människan kommer så långt när det gäller till exempel AI-programmering, så att vi programmerar en gubbe eller en NPC i ett dataspel, så får egen vilja och ett medvetande. Den lever fortfarande, vi lever ju inom fysikens regler. Vi kan inte springa igenom en vägg. Nej, exakt. Men är det fysikens regler eller är det datorkod? Det vet vi. Nej, och det är väl det där. Jag tror jag läste lite grann från samma artikel eller vad det var. Och var det inte någonting de efterliknade det här med Big Bang? Att det liknades vid att man slog på en hårddisk. Att det blir en gnista typ. Och så poof! Och då slås programkoden igång, OS:et drar igång och sånt där. Jag tror det var samma artikel faktiskt där de snackade om en sån jämförelse också. Och det är ganska intressant med att det kanske är som en hårddisk och att simuleringen är... Ja, egentligen som du sa, då kan det ju faktiskt bli så att simuleringen blir ytterligare en simulering.
Men fan vad sjukt! Ja. och då kan man ju teoretiskt sett hur många simuleringar inom simuleringarna existerar. Och vilken är grund... vart finns verkligheten? Så här. Exakt. Det vet vi inte. Det kan ju vara några som sitter och spelar... Inte spelar oss, men observerar oss för att de vill veta mer om... till exempel, hur var universum för x miljarder år sedan? Mm. Och det är kanske där original... De sitter. Just det. Då, göra lite history research liksom. Just det, och då kan de liksom göra om hela allting, universum om man säger så, från början då och sitta bara och studera det. Fan, exakt. Det låter ju ganska klart. Det hade ju jag gjort, eller det hade ju vi gjort om vi hade haft den liksom tekniken så att säga. Exakt. Sen är ju en simulering är ju aldrig sanning. Alltså jag menar, när SMHI till exempel ska göra en väder... presentation, då gör ju de simuleringar på hur vädret med största sannolikhet kommer bli. Ja. Men det kan ju diffa för att det kan hända, säg att det är 90% säkerhet så är det ändå 10% som blir fel. Ja. Nu vet inte jag vad SMHI har för träffsäkerhet, men vi säger att det är 90% bara för det. 20% kan det. Ja, ibland så känns det ja. Så. Ja. Men det är för att de kör simuleringar och ibland så går simuleringarna fel. Liksom. Ja, datorn säger en sak, men verkligheten, eller det vi uppfattar som verkligheten säger något annat. Just det. Men ja, det där är... jag vet inte, jag tror att vi är, eller tror, det är väl så, vi är ju väldigt dumma, vi människor. Ja. Alltså jag har alltid tänkt, ända sedan jag var liten så har jag liksom gått i de här tankebanorna också. Och då har jag alltid så här, jag tänkte på en myra typ, så här, att en myra är ju dum, tycker man ju. Väldigt dum. Den har ju bara på instinkter och så vidare. Och den gör inte så mycket annat. Men samtidigt, den har ju någon form av intelligens ändå ju. Det har den ju. Och då är frågan, det är ju bara jämfört med den vi känner oss smarta. Tänk om det bara kommer en annan ras från en annan planet och del av universum som kommer till oss och ser oss som myror. Exakt. Och det betyder att då kan inte vi tänka i dimensioner, alltså det är omöjligt för oss att tänka i andra banor. Vi är låsta exakt till vårt eget huvud på något vis. Och det är rätt det är rätt logiskt. Vad sa du? Vi är dumma på det sättet. Ja, men exakt. Och då kanske vi har kört fast lite grann då. Om vi inte kan bli smartare i framtiden kanske. För det var faktiskt just i det här klippet jag såg. Så var det just att de jämförde med en myra. Ah. För en myra känner till sin egen värld. Mm. Men skulle du kunna tala med en myra och sen börja liksom presentera konceptet med till exempel nöje. Alltså tänk att du åker berg- och dalbana. Nu är inte alla som tycker det är nöje. Men hej. Det hade inte myran förstått. Det hade blivit alldeles för stort för den här myran att förstå. Ja, just det. Precis som att skulle då den här överbeingen från en annan planet eller dimension eller vad som helst skulle börja förklara liksom saker som inte vi förstår, skulle vi också bli, det här är för stort för oss att förstå liksom. Vad frustrerande det skulle vara om man fick sitta ner och den kunde prata på vår nivå på något vis, så här, att man förstod varann. Och så började han babbla om saker som inte ens... Det går inte ens att föreställa vad han skulle säga då. Alltså, jag vet inte. Och han skulle tänka så här, alltså fattar de inte? Hur dumma är de? Ja, exakt. Det här är ju supersimpelt. De kan inte ens tala med telepati, vad dåliga de är. Ja. Ja, men precis. Ja, det är intressant det där. Men det är som den här grejen, till exempel, hur stort är universum? Mm. Och försöka liksom, eller ett sådär enormt tal, ja men såhär 3 miljarder bara där. Ja. Det är ju ett väldigt stort tal, men det är inte såhär, det finns ju mycket större tal. Liksom. Ja, men exakt, det är ändå lite greppbart såhär. Ja, men tänk dig då 3 miljarder människor. Mm. Försöka visualisera det. Det går ju inte. Nej. Jag tror du kan tänka dig en 100 000. Men att sätta 1 miljon i en, vad ska man säga, ögonframe. Ja, det går. Det är nog väldigt svårt. Ja, det går ju inte. Nej, men som du säger, det kan man inte visualisera. Så här, direkt. Om jag säger det, om du ska tänka på 50 000 människor bara nu.
Hur ser det ut för dig? Ja, då tänker jag direkt på en arena som tar 50 000 människor. Det tänkte jag också faktiskt. Ja, för då har man någon form av liksom inom vissa referens så här, storlek och så. Men om man säger 50 000 människor som man måste ställa på led eller så här rad. Ja. Jag vet inte hur långt det skulle vara eller så. Det är jättesvårt. Så att vi kan ju ha ett, vad säger, koncept om saker och ting, liksom 3 miljarder stjärnor till exempel. Men att sätta liksom, försöka verkligen se hur någonting ser ut inom huvudet så att säga, det är jättesvårt. Ja, men det är det. Och det är ju lätt på det vi har lätt för så att säga så här. Visualisera 3 mandariner. Ah, superlätt. Ja, inga problem. Nej, men tänk om det skulle vara lika lätt att visualisera 5 miljarder människor. Stå på led. Så här, jag ser exakt. Då måste man vara smart, hörru. Då måste man vara smart. Åh, jäklar. Det kanske finns någon människa som klarar av det. Jag vet inte, men annars svårt. Mycket möjligt. Men jag menar, skulle du visualisera och säger 50 000 mandariner. Då blir det egentligen bara en hög mandarin. Ja. Och sen om det är 50 000 eller 40 000 eller 100 000 mandariner, det är väldigt svårt att se en hög med mandariner. Ja, det är det. Det är ju som de här klassiska som de brukar ha på vissa marknader och det. Gissa antalet mynt i den här lilla... Exakt. Det är jättesvårt. Supersvårt. Jag lägger mig på stranden och dör lite. Jaha, du gör en sån, ja. Ja, jag var lite törstig, så att det... Ja, det... Okej, då kommer jag. Då kommer jag här. Bombi-rombi-bom. Vänta. Jag lämnar de här sledsen här. Jag kommer, figgen! Uppskattar att du har ungefär 40 sekunder på dig. Okej, och jag har ingen energi kvar. Nej. Spring. Det var därför jag började sätta upp mer vatteninsamlare. Ja, jag såg att du gjorde det där, det var smart. I och för sig så har vi pott så vi kan koka vatten. Ja, det kan vi göra också. Vad fan, så kan spring nu då? Gamla drömmen. Aha. Hur lång tid är det kvar nu? 20 kanske? Ja, det är kanske nu, det är mer 40. Aha. Den har gått upp hälften nu. Ja, jag är alldeles exakt. Ligger du på hitsidan? Ja, där du höll på att bygga. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Jag flåser först. Åh, då ska jag bara rädda dig här. Skynda dig då, Tomu. Spring! Nu är du uppe vid dödskallens ögon. Det ser ut som du står och letar mask. Nu ska vi se. Snyggt! Åh, då fick jag helt plötsligt massa vatten i kroppen. Jaha, det var ju coolt. Det var ju bra. Men jag tror vi gör så här nu, Figgen. Vi tar och avrundar det här avsnittet. Och jag får tacka alla er som har kollat på det här avsnittet. Och lämna gärna tummar upp ifall ni vill se oss fortsätta spela lite spel tillsammans. Så glöm inte heller kolla in Figgens kanal. Det tycker jag absolut inte vi ska göra. Vi kör också ett varannat avsnitt av The Forest på min kanal och på hans kanal. Ha det så bra nu, ses vi nästa gång. Ta hand om er nu och tjing tjong. Hej hej.